Alltså jag vet inte riktigt om jag startar en vlogg utan caps någon gång. Jag vet inte om jag gjort det, eller inte i år i alla fall. Det är fan random. Ja men hur läggs man som händer Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten video idag. Idag är jag i mitt rum här och jag har faktiskt hittat en riktigt cool grej här. Alltså vi är uppe på skepsen, alltså det ser ut som kassan på taket, alltså det här är fan inte nice. Okej, så gott folk, jag har hittat lite så här optical illusion bilder om ni vet vad det är. Typ så här, typ såna här bilder. Där man typ ska hitta, här som hittar en dödskalle till exempel. Alltså jag ser den, man ser den ganska enkelt, kolla. Den här stora bilden, din dödskalle. Och sen är två andra bilder här. Ja, där är typ en video eller vad man säger. Jag tänkte hämta min brorsa och ska vi kolla ifall han kan lista ut den här helt enkelt. Och jag vet, jag har fått lite inspiration av Face Rain. Han brukar göra sådana här i Face House och jag tycker de är så jävla roliga att kolla på. Och jag diggar verkligen hans videos när han gör sådana där. Så jag tänkte bara, jag testar också göra det. Så cred till Face Rain, jag tror inte han bryr sig så jävla mycket egentligen. Men skitsamma, bam. Du ska med på en video nu. Du ska med på en video. Nej. Jo. Okej, Theodor sitter och håller på med datorn här, men kom. Alltså det är fett kul, jag lovar att du kommer gilla det. Nej. Jo. Jo, vad gör du? Alltså det är såhär bilder, så här optical illusion, om du tror det. Han är inte taggad på det. Men kom nu. Nej. Det var bra. Var lite osäkert. Vad kollar du på? Idol. Det uppskattar jag. Det är inte nice, det är såhär nya gör, de är inte så nice. Okej. Okay. Kom nu. Kom. Bra. Ja, okej. Okay. Bra. Fan, går du runt här med mjukisbyxor? Ja, jag har också mjukisbyxor. Okej, så det du ska göra, det du ska göra är att sätt dig i stolen. Du ska hitta, okej, du ser att man ska dödskalla här runt om. Du ska hitta en till dödskalla. Den här grejen här då. Vad fan, det var fan lätt alltså. Ja, om det okay, var. Okej. Okej, alltså de här är fan jävligt lätta, det är det som grejen. Just du som kollar på den här videon, om du har några andra bilder eller videos här där man typ ska hitta en speciell grej. Det här ska man hitta dödskallen, det är fett lätt om man står långt ifrån, man ser dödskallen på en gång. Om du står nära så ser du att det är någon kines eller vad det är som sitter i en stol. Ni får gärna tweeta mig, eller snapchatta mig, massa så här bilder som jag kan typ använda i en ny sån här video. Men i alla fall, vi går vidare till nästa, okej. Okay. Den här, alltså jag hittade den här på en gång. Okej, okay. Du ska hitta ett ansikte. Ett ansikte? What the fuck? Den här var awesome, alltså. Jag ser den, där. Var? Där. Ooh. Jag hittade den. Ja, alltså den var den svår. Ska ta nästa? Okej, alltså den här är inte svår. Den här är bara äcklig, okej? Okay? Ta den. Ni ser det här? Du ska fokusera och kolla på en gul plupp. En gul plupp. Sen efter 10 sekunder så kommer de andra två kommer bli helt svarta bara. Sitt nära skärmen. Sitt nära skärmen och koncentrera dig på en plupp. Så kommer du se att de andra blir svarta. Nej, jo. Visst är det där? Ja. Alltså det där var bara äckligt. Ska jag lira CS igen? Ja, nu tänker jag lira CS igen. Se på er från your computer screen. Vänta, jag ska kolla om det från. Jag fattar inte. Den här är bullshit. Den här fungerar inte. Eller? Fattar du? Hallå? Jag kollar. Jo, men du ska ju kolla bort från datorn. Eller alltså, kolla bort från datorn så kan man se typ att ansiktena ska byta plats, eller va? Går det bra eller? Okej, man ser en annan person, Jag ser fan det! Vänta. Jag backar, akta på det. Det är typ en brud. Vänta, chilla. Vänta. Vrid skärmen så. Jag vet inte, om du så här kisar med ögonen. Ska jag se det? Ja, då blir det typ... Om man kisar med ögonen, då blir det... Va? Då blir det liksom mustaschen läppar typ. Ja, någon som såhär skrattar typ. Vad ser jag? Ja. The fuck, det är fan läskigt. Oh my god, minns ni den här? Alltså shit. Jag fick damp på den här. Folks, alltså alla så olika. Alla så seriöst olika. Man ser att den är guldig och vit, eller hur? Jag vet, den här är skitgammal. Men ändå, alltså, jag tycker det är så här konstigt med så här bilder. För alla ser olika. Is this dress white and gold or blue and black? Man bara, va? Hur fan kan den bli svart och blå? Hur kan man få den till svart och blå? Det är helt omöjligt. Alla ser att den är gul eller guldig och vit. Kolla, 70% ser den här skiten som vit
och guldig. Och de där andra 30%, ni har fel. Den här får lite läskig, kolla. Man ska kolla bara på den svarta pluppen. Kolla bara på den svarta pluppen. Några sekunder, kolla. Och sen den här, ni ser den här gråa grejen som rör på sig. Den kommer bli blå. Alltså det funkar till och med när jag kollar in i kameran här. What the fuck? Såna grejer får mig ju bli helt confused. Alltså det är nice. Alltså jag fattar inte hur man kommer på. Hur kommer man på såna grejer? Det är fan otroligt ändå. I alla fall, det var den här videon. Och tweeta mig och skicka på Instagram, Snapchat, allt. Jag heter Sampeveto på Instagram och Twitter. Så följ mig på Twitter, följ mig på Instagram. Det är fett nice. Lägg till mig på Snapchat. Det står vad jag heter i beskrivningen. Och skicka grejer till mig nu så kan jag göra fler sådana videos. Och vänta lite. Innan ni stick från videon. Jag har två saker att säga, okej? Okay? Som ni ser mitt hår, det är jävligt långt. Och jag behöver verkligen en haircut. Kolla, jag ser som en clown. Så här, det är hur håret går ut där. På den här videon 1000 likes så kommer jag klippa mig. 1000 likes så kommer jag klippa mig, okej? Okay? Jag lovar, jag kommer klippa mig då. Jag kommer inte klippa mig, jag kommer inte snagga mig, men jag kommer klippa mig. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. För vi är väldigt nära 20 000 subs nu. Och ja, det vore ju riktigt nice att nå 20 000 subs. Så prenumerera på kanalen om ni är nya. Så missar ni inga videos i framtiden. Och vi når 20k subs, vilket är riktigt, riktigt nice. Så ni kan kommentera grejer också. Jag ska, vad ont i min axel. Nej, jag orkar inte mer. Hej då, peace.